Dansbandsprofilen svårt sjuk, bara veckor innan turnén, inte andas. Dansbandet Lasse Stefans beger sig återigen ut på turné. Nu talar Christer Eriksson ut om svåra sjukdomen, bara veckor innan premiären. Blev bara sämre och sämre, säger han till Hänt. Dansbandet Lasse Stefans är det största av sin sort i Norden med hits som Det regnar och regnar och Peppe Elinos bar. Utöver att de var med och tävlade i vårens upplaga av Melodifestivalen med bidraget En sång om sommaren beger de sig ut på en ny sommarturné om några veckor. Olle Jönssons hälsa, hoppas han ska klara av det. Olle Jönsson, 69, har varit en del av det framgångsrika dansbandet sedan 80-talet. Tyvärr har han mött flera bakslag när det kommer till hans hälsa där han bland annat drabbats av både karpaltunnelsyndrom och hjärtinfarkt. Han har dessutom både typ 2 diabetes och familjär tremor, som leder till skakningar. Christer Eriksson, 71, är gitarrist i det framgångsrika dansbandet. Han hoppas att Olle ska klara av sommarens hektiska turné. Sin diabetes får han dras med. Jag tycker nog att Olle är väldigt pigg och fit for fight inför sommaren. Jag hoppas han ska klara av det här utan massa problem med sjukdomar och elände, säger han till Hänt. Lasse Stefans profilens sjukdom höll på att sätta stopp för turnén. Turnéns första stopp blir på Ullared den sista helgen i juni, men bara för ett par veckor sedan drabbades Christer Eriksson av en svår sjukdom som höll på att sätta stopp. Vi har verkligen kämpat. Jag fick dubbelsidig lunginflammation och kunde inte vara på scenen, säger han. Sjukdomen gjorde att bandet var tvungen att ställa in en konsert, vilket enligt Christer var den femte inställda konserten under 50 aktiva år. Jag stod med 40 graders feber på scenen. Egentligen borde vi ha en Oscarsstatyett för vi är lika bra skådespelare. Det är ingen som ser på oss hur dåligt vi egentligen mår, berättar han för Hänt. Fick fel medicin, blev bara sämre och sämre. Det var för 3 veckor sedan som han sjuknade in, men den kommande turnén ska enligt honom inte vara i fara. I värsta fall om jag blir alldeles för dålig får jag gå bakom scenen och ta värktablett och sen gå in igen, the show must go on, säger han och förklarar när han upptäckte sjukdomen. Det är tydligen någon virusaktig lunginflammation som går. Jag märkte att jag fick svårt att andas, men jag har allergi så jag tänkte att det var pollen. Hans andningssvårigheter blev inte bättre när han från början fick fel penicillin. Jag mår jättebra nu, jag fick till sist rätt penicillin. Först fick jag ett penicillin som inte biter på lunginflammation, jag blev bara sämre och sämre så jag åkte ner på vårdcentralen och då sa läkaren att vi behövde sätta in kraftigare penicillinkur, avslutar han.